Hej och välkomna tillbaka till kanalen. Sommarfrissa, partiellt håravfall, kallar du vad du vill. Tröttna på det där barret. Jag är tillbaka i garaget. Igår hade jag så mycket annat att göra. Vi var i och för sig in på den inställda cruisingen i Sandviken. Det var lite bilar och grejer, men jag vet inte varför det inte varit filmat. Det kan ju bero på att jag hade glömt att ladda telefonen. Jag hade ingen batteri kvar. Nåja, nu är jag tillbaka i garaget där jag hör hemma och jag ska försöka greja lite grann med Gremlin, lite små grejer. Jag har sprungit runt här och letat efter en påse med munstycken till förgasan. Jag tänkte kolla om jag ska bestycka om lite grann på han. Men det går så där. Jaha, jag försöker justera förgasare. Han går jämnt och fint. Ligger på 13,1, 13,2 där kring och pendlar. Den ska egentligen ligga lite tjockare eller tunnare. Magare. Men då kommer vi till problemet då. Jag fick hem en ny pump, den andra var det fel på, sa de. I så fall är det exakt samma fel på den här pumpen. Den går ju jättetyst och fint om man jämför med Hollin, men det är ju rätt bra om man pumpar bensin också. Till rätt tryck. Jag vet när jag tog bort den förra och satt tillbaka Hollin-pumpen och startade upp den, då hade jag 14 PSI-tryck, 12 PSI-tryck hade jag. Och så stick jag ställa ner den till 6,5 och där stod han med Hollin-pumpen. Nu har jag satt tillbaka en liten ny jäggspump som ska vara förinställd på 6,5. Nu har jag ställt upp trycket på den max. Och då har jag 2 PSI. Jag tänkte faktiskt ut och provköra lite grann och ställa upp kameran och filma lite grann, men jag vågar inte ge mig ut på vägen om man stannar och inte går igång igen. Det här är så kul. Man kan nästan hålla sig för skratt. Ja, vi börjar väl framifrån och titta vad det kan vara för någonting. Regulatorn bortplockad, den har jag här. Den där mässingsgrunkan har inte suttit där. Den har suttit i en annan regulator. En sån här liten rackare som jag hade ligga, som är tänkt till lustgassystemet egentligen. Därför sitter det en tryckmätare på den här också. Men det spelar ingen roll. Jag har samma ingång. Och det är därför den här satt den här med slangfästet som man nu sitter i den andra. Här från Anab. Jag vet inte vad funkar, men han ser ju dyr och fin ut i alla fall. Jag ska dra i stycket som sitter där för att se om det kan gå att få till det här. Ja, då sitter den på plats. Det här ser väl seriöst ut med dubbla tryckmätare. Ska jag koppla slangen så får vi se, och slå på pumpen så får vi se om den här ger samma resultat som den andra regulatorn. Hollin-regulatorer har ju varit känd förr tillbaka i alla fall att inte vara så skitpolitliga. Jag vet inte hur den här är, jag har ingen aning. Men vi provar. Jaha, tryckmätaren på det före regulatorn, alltså in i regulatorn. Eller ut från regulatorn. Den visar 0. Precis som den här gör. Så där har vi inga bekymmer, va? Nej, det blir vad det blir. Nästa är väl att försöka ta isär soppapumpen, eller soppafilter som sitter där nere. Sitter på ett bra ställe, lätt att komma åt allting. Vi ska prova med det. Jaha, då var vi bara ge upp idag då. Jag har varit isär med soppafiltret, inga problem där. Jag har
blåst ledningen, inga problem där. Och det är väl antagligen då garanterat pumpen, eftersom jag hade en Holly Blå på, som jag hade förut, som väsnas nog kopiöst. Det låter mer in i bilen än utanför när man åker. Så att jag ger upp för idag, får fortsätta imorgon med att byta tillbaka till Holly-pumpen som väsnas, men då går i alla fall bilen och håller soppatrycket. Och det är ju inga problem just nu med besiktningar och grejer, för att jag har ju lämnat in ansökan om dispens för effekten i motorn, eftersom den ger, även om den inte gav det den skulle, vi trodde att den skulle göra eller bör göra, så är det lite för mycket vad den ska gå igenom på 15 kW per 100 kilo bil. Så jag har ansökt om dispens för 20 kW per 100 kilo bil. Jag skickar in det där, fick ett svar att den hade dykt upp, och sen häromdagen förra veckan, onsdag eller torsdag, kom det ett brev till där det stod att jag kan bli tvungen att betala en prövningsavgift. Och innan den är betald så gör de inte ett dugg. Så att ska jag betala den, så skickar de en faktura. När vet jag inte. Det har inte kommit någon än. Det är i och för sig söndag idag. Men när den är betald så är handläggningstiden 7-8 veckor. Det betyder att om jag skulle få fakturan för prövningsavgiften så tar nästa vecka, så tar det i alla fall några dagar innan den kommer in till dem, och sen efter det så tar det alltså 7-8 veckor. Så att som det ser ut idag så kan jag inte besikta bilen förrän i slutet av juli, början på augusti om det vill sig illa. Sen är det ju inte säkert att, även om jag betalar prövningsavgiften, så är det inte säkert att bilen blir godkänd för det, den dispensen. Men betala ska jag göra. Det lär jag göra, annars så blir det ingen besiktning. Och som lök på laxen så tar de alltså 3000 kronor för att titta på uppgifterna jag skickar in och kryssa i ja eller nej och slå på en stämpel. Godkänner de inte det, så får jag inte tillbaka några pengar, utan då är det 3000 i sjön. Vi får se. Men det är ingen brådska. Men vi ska försöka att hitta på något annat att göra under tiden. Men vi ska få bilen att fungera. Och tanken är väl att om det kommer någon test and tune eller någon, ja, någon flygfältstävling där bilen går att använda på liksom platsar, så kommer vi att köra den där obesiktad. Målet var väl att köra i Älvdalen den 9 augusti. Men då ska bilen vara besiktad. Det är bara besiktade gatbilar som får vara med. Jaja, det är som det är. Imorgon ska jag tömma tanken och skruva ner pumpen. Så ska vi testa med TBS hembyggda flödes- och tryckmätarapparat. Och se vad det är för fel. Vi ska även skruva så här pumpen och titta om det är vad det är för någonting. För det är ju jätteknepigt. Den stod alltså 5-8 minuter med motorn avstängd och pumpen gick, och den låg perfekt i trycket. Och idag när jag tog ut den så tappade den trycket helt. Nu står det på 0. Det hjälpte inte att byta regulator. Det hjälpte inte att gå och ta isär filtret och kolla att det var ingenting där. Utan det är pumpen som inte pumpar bensin, helt enkelt. Nåja, det var väl allt för den här gången. Jag fortsätter imorgon. Hej hopp!